Välkomna till dagens YouTube-avsnitt och idag ska jag visa er hur jag bakar, enligt mig, den godaste varianten på bananbröd. Men först och främst så ska jag börja med att mäta upp alla ingredienserna, sätta på ugnen, klä formen med bakplåtspapper och sen visar jag hur man gör. Okej, så ugnen är uppvärmd, formen är klädd, ingredienser är uppmätta. Det första vi gör är att smälta smör. Och medan det smälter så riggar vi här för en matberedare, för det kommer vi behöva. Här i ska vi mixa ihop en del av ingredienserna tillsammans med smöret. Så jag väntar på att det smälter klart och under tiden så kan vi blanda de torra ingredienserna. Och då har jag en kombo av mandelmjöl och havremjöl. Det är min favoritkombo när jag inte bakar med vitt mjöl, vilket jag i princip inte gör. Och därför så tycker jag att havremjölet är bra för det ger stadga. Mandelmjölet ger mer saftighet och lite god smak och sådär. Så att det är en bra kombo. Sen blandar jag det med vaniljpulver, bakpulver och flingsalt. Ganska så basic. Tycker också att det är väldigt gott att ha i kanel. Så det kör jag i mig också. Under tiden då så kan vi även ha ner ingredienserna i matbrädan. Och till det behöver jag bananer då såklart, i och med att det är ett bananbröd. Och ta gärna rätt så mogna bananer för att det blir extra sött och gott då. Jag har också i lönnsirap och ägg. Liksom hjälper smöret lite på traven när det smälter. Och i och med att det är ägg i matberedaren och vi inte vill att de ska liksom börja tillagas nu av det varma smöret så får man vara lite snabb. Så antingen så kan man börja mixa ihop blandningen så där och sen ha i smöret och mixa lite till. Men jag kör i allt och så är jag snabb på att få igång matberedaren istället. Och den är ipluggad, ja, precis. Jag har vänt ihop smeten och det är dags att varva den med mörk choklad i en form. Så jag tar ungefär hälften. Och så strör jag choklad. Och jag kan säga att det doftar absolut ljuvligt nu med banan, kanel och mörk choklad. Alltså... Okej, om jag sa att det doftade gott innan så kan ni bara tänka er nu när den är färdiggräddad och alltså de här dofterna har spridit sig. Ja, det ska bli så gott. Den är fortfarande väldigt varm och nybakad men jag kan inte vänta längre. Tänk dig nu varmt nybakat bananbröd. Excited! Alltså wow. Ja, här är jord. Den är verkligen alldeles varm och nygräddad. Det här är så gott som det är. Det är också väldigt gott med lite jordnötssmör på. Eller lite sylt. Eller bara som det. Wow, jag kan inte sluta äta det. Och där har ni det godaste, enligt mig, receptet på bananbröd. Tack för att
du har tittat hela vägen hit. Glöm inte att prenumerera för nya avsnitt varje söndag. Och kommentera gärna med vad du skulle vilja att jag bakar härnäst. Så ses vi nästa vecka. Hejdå!